Tjena kompisar, välkomna till en ny New York-vlogg. Jag hoppas ni gillar mitt lilla montage med min mysmorgon. Det har varit så mysigt. Det är liksom lite molnigt idag, så det är väldigt mysväder. Men jag ska gå och plugga och även käka lunch. Och idag ska jag göra det själv. Så ni ska fänga med på en dag i New York med mig själv. Jag hoppas att jag är tillräckligt rolig underhållning för er. Men jag håller på att planera lite dagens outfit. Jag har de här jeansen som jag älskar. Alltså de sitter så snyggt. Och de går hela vägen i fötterna. Och så har de även en liten slit. De är så snygga. Den här videon är i samarbete med Naked. Så att alla plagg ni kommer se är från Naked. Och ni vet ju redan vid det här laget att jag är världens största Naked-fan. Så att jag ska visa er lite olika options. Vad jag tittar på mig idag. För jag vet inte. Jag har de här bootsen. Alltså som jag adore. Ser lite ut som så här Bottega. Fattar ni vad jag menar? De är så otroligt snygga. Och de är så nice längd. Alltså jag hade på mig dem här en veckan. Och alltså det känns inte som att man har på sig klackar, det känns typ som att man har på sig sneakers för att de är otroligt sköna att gå i. Och jag tycker det är snyggt att ha lite klackar till vardags. Men jag tänker att jag har även den här blåa toppen. Som jag hade kunnat tänka på mig idag. Tycker att det kan vara ganska snyggt till de här byxorna. Så jag tänker att jag testar det, så syrar vi om. Förlåt att det är otroligt ljust i bakgrunden, men det är liksom motljus, så det är så här det får bli. Den här toppen är så fin, jag vet inte om ni har sett Euphoria, den här påminner mig väldigt mycket om Maddie. Jag vet inte varför, det kanske är, det är liksom hjärtdiamanter, detaljer, jag vet inte om ni ser det så. Det här är liksom svinnice, men grejen är att jag vet inte om det är lite kallt, jag kanske ska ha en tjock tröja, men det hade varit ganska coolt att ha blått med grönt. Den här kappan är otrolig. Alltså, ni vet hur mycket jag adore Nikids kappor. Alltså det är en grej som jag knappt får plats med i min lägenhet i deras kappor. För att varenda gång så får de in nya kappor som är helt otroliga. Alltså jag kan bara klippa in hur många bilder som helst när jag har deras kappor. Jag vill ha dem i alla färger och de lyckas alltid ändra liksom modellen lite. Och alltså den här är så snygg. Både Fie och Mickey har komplimerat mig när jag har på mig den här. Jag hade den både på middag och när jag var ute, men alltså det här är jättesnyggt. Jag vet inte om det är lite kallt för det är typ 8 grader ute och har lite öppet här. Så jag ska testa en annan grej. Jag har ju även den här kappan som jag är kär i. Alltså jag tycker den här är den mest perfekta vårkappan. Jag vet inte om ni ser materialet på den. Det är lite som, inte teddy men jag vet inte hur jag ska förklara materialet. Men den gillar jag. Jag tänker att eftersom det är lite kallare kan det vara nice att ha. Det här är också Naked, en sån här college tröja vit med de här byxorna. Jag hade en tanke in mind, det här kanske blir jättekonstigt. Men jag älskar ju att ha så här oversized skjortor. Jag tycker att det kanske varit coolt att ha den här skjortan jag är obsessed med. Alltså det här, den här skjortan känns som akne i materialet. Alltså ni förstår inte hur tjockt och fint den är. Och tänk den här utan någonting under i när det blir lite varmare. Med typ de här byxorna och bara en väska på och ett par sandaler. Alltså så nice. Men det här skulle jag kunna ha. Tycker att det kan vara ganska coolt. Men jag vill egentligen ha den här kappan. Och jag vet inte om det ser sjukt ut. Att ha den här kappan av på den här skjortan. Jag har ju nämligen min blåa Bottega. Som jag tycker skulle kunna knyta ihop den här outfiten. Oj, den var lite tajt. Alltså det där skulle kunna vara look. Men jag kanske bangar skjortan. Och så sparar jag den när jag kan ha den själv. För att det var coolt. Som jag menar, jag tror jag skippar skjortan. Och kör det här. Med kappan istället. Okej, så jag köper den här looken idag. Och sen har jag min bruna Gucci-väska som passar perfekt till de här bootsen. Men jag undrar, jag ska ha strumpor på mig så ni inte tror att jag är galen. Men jag undrar om de här bootsen passar med de här byxorna. Alltså jag kan ju köra dem ovanpå liksom, vänta. Okej, jag backar ner lite nu. Men alltså skorna är skitnice i de här byxorna. Och sen har jag min Gucci-väska för jag måste ha med min dator.
Hej, det här är dagens fitt. Jag glömde även att säga det att min kod Shopper20 ger er hela 20% rabatt på Nike. Så gå in och shoppa. Alla plagg som jag har på mig ligger länkat i beskrivningen. Och ni kan gå in och kika där. Men for now, det här är dagens look. Men nu tycker jag att vi ska gå. Jag vill gå till Two Hands, som är ett av mina favoritpluggcaféer. Men också har jättegod brunch. Och de har en avokadomacka som är så otroligt god, som de har uppdaterat på sin meny. Så jag är sugen på den. Gör lite skola och bara få lite shit done. Så jag tycker att vi drar dit nu. Jag ville bara visa looken innan jag går i min spegel där det är lite bättre ljus. Ser ni hur snyggt att det binds ihop liksom, att det är brunt på knapparna där. Och sen de bootsen. Alltså så nice. Det här känns liksom som en good fit for today. Kolla på den här avokadomackan. Den har liksom en liten asiatisk touch. Den är liksom spicy, har koriander. Den här edamamebönor. Alltså den är så god. Alltså jag önskar att ni var här och kunde äta med mig. Kolla vem som är här, ni hör inte henne. Men man hör inte dig, jag hör lurar. Till och med försöker vara lite skön här. Hon ska på dejt, så att hon ringer mig så jag ska peppa henne. Hon ska bli bjuden på espresso martinis av en dude, så det blir spännande. Hon är taggad. Vem säger inte nej till espresso martinis? Alltså han är skitsnygg. Alltså han är skitsnygg, vilken jävla borg man. Kanske blir jag lite sugen efter någon espresso martin. Han ser ut som en supermodell. Jag hoppas han är skön. Det är det som är viktigt liksom. Det spelar ingen roll hur snygg man är, man är skön. Han är det, jag har inte sett honom i Stockholm. Okej, vad spännande. Tjena kompisar, jag kom precis hem. Jag tänkte byta om för att jag var ganska kall. Och jag vill gå till matbutiken. Och som ni vet så älskar jag matbutiken. Men jag tänkte gå till Whole Foods idag. För jag vill köpa, de gör såhär jättegoda marinerade laxbitar som jag tänkte äta ikväll. Så jag tänkte att ni kan fänga med mig på min grocery shopping, det kan vara lite kul. Men jag tänkte att vi svira om till lite skönare kläder, för jag ska ju bara gå och handla mat. Så jag ska ha de här mjukisbyxorna har ni sett innan i flera vloggar. Och även en matchande sån här stor college tröja. Så jag tänkte att jag ska sätta på mig det istället så att jag är lite varmare. För att de här jeansen är jättesköna och nice. Men de är lite kalla, så jag tänkte att det var skönt att gå i mjukisbyxor. Så jag tänker att jag byter om. Okej, hörni, här är det här mjukisättet. Det är också från andra kvader. Alltså, ni förstår inte hur skönt det är. Alltså, jag har ju pratat om de här mjukisbyxorna i flera andra vloggar. Men alltså, de är sköna. Och det här sättet är självklart länkat i beskrivningen. Alltså, de sitter så snyggt. Så. Nu har jag valt att ha dem lite high-waisted. Men man kan också ha dem lite mera low-waisted. Så. Men det är för att jag ska inte att de ska trilla i marken. För att de är svinlånga. Vilket är så skönt. Och den här matchande sweatshirten är bara så oversized. Den är alltså så skön att ha. Så jag tänker att jag ska ha det här. Sen tänkte jag kissa på med den här gröna coaten. Så att jag inte ser för nedklädd ut. Ni vet såhär, fashionabelt bekväm. Och den här visade jag er i morse. Men det här är, vi ska gå och handla outfiten. Jag ska ta med mig en sån här tygpåse. Så att vi är snälla mot miljön. Men jag älskar att gå i matbutiken, så jag tänker att ni och jag går och handla lite tjack. Så let's go. Jag har gjort en ny spellista som heter Gold But Old. Jag har ju massa spellistor på Spotify. För lite olika modes som jag kan lägga med i beskrivning om det är så att ni är sugna på lite musik. Men bara lite trafikljus de hade här. Ser ni? Det är 20 olika trafikljus. Okej, inte 20 men ni fattar ju. Shit vad mycket trafikljus. Det här kan vara det bästa med Whole Foods.
Alltså ser ni alla tårtor som de bakar för dagen? Och alla cookies och brownies och alla dessertgrejer som är jättegoda. Så jag funderar på om jag ska, alltså vad är det här liksom? Seasonal favorite, kolla vad söta. Jag funderar på om jag ska köpa lite brownies. De har jättegoda brownies här. Oh my god, kolla de där cinnamon bunsen. De här kakorna ser helt brutala ut. Smuts. Åh, de där browniesen också ser jättegoda ut. Ooh, I don't know man. What do I want? De har också ett par vegan brownies. Det kanske jag ska testa. Det kan vara lite kul. Nu är det selection av kött och så här marinerat kött. Den här är min favoritdel. Deras fisk. Alltså kolla de här laxerna. De är marinerade dagligen. Alltså typ bara tredje timme eller vad det nu är. Och så de är så goda. De har liksom en som är tequila lime season salmon. Man bara, precis min smak. Jag älskar teriyaki salmon, så jag tror att det är den jag kommer ta idag. Deras spinach och feta ser också jättegod ut. Hi, can I have one of the teriyaki salmon filet, please? Det här är ett glassmärke som är vegan. Och jag brukar köpa de här på sticks, alltså pinnar. Men det här har inte jag smakat. Det är deras chocolate butter brownie. Så den är jag typ så jag vill testa. Det här är deras soup collection. Man bara, ja. Det var verkligen inte riktigt soppa. Content hörni, content! Det här var min lilla food shopping. Det var inget mycket eftersom att jag orkar inte storhandla idag, utan det är mer lite snacks och sen middag. Jag köpte morötter med hummus som jag kan ha som snacks. Men jag tänkte göra grillade grönsaker i ugn med min lax ikväll. Så tänkte jag lite broccoli, sweet potato, morötter och lite såna där green beans. Gröna bönor heter det, bra. Sen älskar jag att snacka på vindruvorna och de här var så jättehårda, ni vet, så perfekta. Och jag har sett att vissa häller lime på dem och lägger det i frysen och att det smakar som pigelin, så jag vill typ testa det. Så köpte jag de här vegan browniesarna, det är kallt, det är därför det ser ut så. Den här veganglassen, tycker jag att det är kul att testa lite veganalternativ. Och sen köpte jag en sån här crazy feta sås. Tänkte att det kan vara gott till min måltid ikväll. Och ja, det var liksom det. Den här laxen som jag är astaggad på. Men det var min lilla mathall. Jag tänker att jag ska ta en brownie. Lägger den lite i mikron och sätter mig och plugga. Men innan jag gör det så vill jag typ tända lite ljus och göra lite mysstämning. För ni vet, det är riktigt, riktigt mysdag idag. Organiserat, även om det inte är så mycket. Jag längtar till att storhandla, jag tycker att det är så kul. Men jag tror jag ska ta en vindruva. Okej, vindruvstest. Crispy. Okej, brownie test. Jag tog och la in den lite i mikron och kolla. Nu är den helt... Oh my god, helt gooey. Okej, okay, nu testar vi. Jag älskar brownies, kolla toppen liksom. En perfekt brownie. Nu ska jag plugga lite. Och njuta.
Okej, jag pluggade lite nu. Jag vet att jag snart ska ta mat. Så att hade man varit yngre så hade mamma sagt ät inte innan maten. Men jag bor själv, jag är vuxen nu så jag bestämmer om mig själv. Jag vill verkligen testa den här glassen. För att ikväll tänkte jag dra ner min projektor och ha en cinema night för mig själv. Och då vill jag veta om det här är värt att längta till. Okej, first impression. Så ser den ut. Ser gott ut. Då ska jag alltså smaka chocolate fudge brownie. Men, vad fan? Inte nu. Då ska vi alltså smaka chocolate fudge brownie. Det jag försökte säga med den här glassen är att den är liksom god. Men ni fattar ni vad jag menar med att den inte håller ihop sig? Det är liksom som, det är ingen kula man kan göra av det här, utan det är liksom så. Men den är lite addicting. För den har ju liksom browniebitar. Så att det är väldigt addicting. Alltså förlåt, min telefon. Just det, jag ville bara säga det, att det där linnesättet jag hade på mig med mig, det är också från NKD. Även min vita långa klänning också från NKD. Och även det här rosa träningssättet som jag fick frågor av, också NKD. Men det är också länket i min beskrivning. Så glöm inte min kod för 20 för hela 20% rabatt på antingen något ni jag som har värt, eller massor av annat som finns på NKD. Det finns ju hur mycket som helst. Jag kan sitta och titta i timmar alltså. Okej, men hörni, jag ska äta lite med glass. Jag bara, det var inte så god, så sitter jag och äter den jättemycket. Men vi hörs när jag gör mat. För jag är taggad på att göra lite en cooking show. Vi hörs snart, push. Okej, hörni, det är dags för mig att göra lite käk. Och jag tänkte att ni ska få vara med på en liten cooking show. Jag tänkte göra lite grönsaker i ugn. Så vi har lite broccoli, lite morötter och green beans. Och jag har skällt av dem. Och även lite sweet potato. Här i ska laxen ligga. Men den är inne kortare i ugnen än grönsakerna. Så jag har lite krydda, jag har lite salt, peppar, olivolja och lite chili flakes. Så jag tänker att ni ska få med på speed när jag skäller på mina grönsaker. Nu är laxen klar och jag ska lägga på lite av den här crazy feta såsen. Crazy feta såsen. Och det är lite jalapenos i. Och if you know me, you know that I love some spice. Det var lite svårt att göra med en hand. Laxen ser ut som den gör, men det är för att jag verkligen made sure att den är stekt. Eller ja, varit i ugnen tillräckligt länge. Men nu tar vi lite sån här crazy feta. Gud vad gott. Lite till kanske. Så, men kolla vilken kock man har gått och blivit. Ni får judga mig hur mycket ni vill, men jag äter i sängen. Fast man har både en soffa och ett matbord. Jag tycker att det är trevligare. Men jag tycker att vi ska ta first bite tillsammans. First bite. Mm. Det här var liksom guld. Alltså guld var det. Tjen. Oh my god, den är blå. Jag sätter på den här mudmasken i mörkret i mitt badrum. Jag tände inte lamporna, för det är lite ont i huvudet. Och jag trodde den var grå. Den är ju turkos. Och nu ser jag ju absolut att appliceringen av den här mudmasken var inte det bästa från min sida. Men kolla hörni. Jag kollar på bio. Oj, ni ser ju ingenting, vänta. Kolla, jag sätter på min projektor. Så ligger jag här. Och sen äter jag vindruvor, ser ni? Alltså, hur trevligt. Jag har kollat på Love is Blind. Men inte för att jag tycker att det är särskilt bra. Men så att jag inte har någonting annat att titta på. Jag kanske ser en av Ocean-filmerna. Men, alltså, det här hörni, det är obeskrivligt trevligt. Jag tänkte på det, ska man ha manligt sällskap så skulle det här vara jätte. Det är trevligt. Lite sexig stämning. Kanske ett glas rödvin. Vindruvor. Och en man. Oj. Ja, nu har ni någonting.
Speaking of men, kolla den där killen jag pratade om att jag gick på dejt med. Förlåt, den här angeln på mig är inte skitsnygg, men jag bryr mig faktiskt inte. Han är killen jag var på dejt med, nu som jag bara, jag vet inte om jag vill träffa honom, att jag jämförde honom med en annan kille som är dejtad längre. Han skrev till mig nu bara, hej, såg att du var tillbaka från Costa Rica, jag vill gärna träffa dig igen. Jag bara, jag skrev ja. Men jag vet inte hur jag känner. Jag vet inte om jag vill. Liksom där. Alltså man borde ju alltid ge alla en andra chans. Det var inte så att han gjorde någonting konstigt eller något fel. Bara att jag känner att de inte klickar riktigt. Eller han kanske kände det. Eller han har ju obviously känt det. Men jag kände inte riktigt det. Jag kände liksom att jag zonade ut ibland när han pratade. För jag kände att ibland så har han inte så mycket intressant. Gud vad taskigt. Jag skojar. Han var så gullig. Man ska inte vara elak. Kanske inte så gullig. Men jag kanske ger honom en annan chans då. Men än så länge så, eller än så länge, just nu ska jag i alla fall äta mina vindruvor. Jag har på min mask som jag har satt på och ta helvete. Jag kan knämna den finne där. Och imorgon ska vi på 2 events. Så då kände jag att det var lite opassande. Jag vet inte om den här appliceringen av den här masken ens kommer funka då. För det ser ju otroligt hemskt ut. Men hörni, jag tänkte avsluta den här vloggen så här och kolla på min projektor, min cinema. Men glöm inte min kod, K720 på NKD. Allting jag har på mig och lagt upp bilder på den här vloggen finns länkat i beskrivningen. Plus att de har massa annat. Och NKD, fan jag tycker om er alltså. Tycker om er så otroligt mycket. Era kläder är otroliga, kvaliteten är fantastisk. Otroligt tacksam att samarbeta med er. Så till er mina följare, om ni vill ha lite ny shopping nu inför våren. Det är alltid kul att shoppa inför nästa säsonger. Gå in och kolla NKD, men nu känner jag att jag bara babblar. Så vet ni vad? Vi ses i nästa vlogg. Jag tänkte filma imorgon också. Jag sa vloggflow, jag tycker allting är kul. Okej, jag måste lära mig vara tyst. Och kom ihåg när man ska avsluta. Och det är nu. Oh my god, det ser ut som Shrek. Okej, hörni, vi ses i nästa vlogg. Tack för att ni har tittat, puss och kram!